Snart ledsna han på helvete försvinner ifrån. Det är en trygghet över landet. Jävlar vad han stretar borta. Tror du att det är en sån trött sen? Ja, men inte bara som spelar ut. Han släpar bakbenen efter sig. Det blir morsan. Jo, det är jävla flyger på. Han blir modig. Han drar sig fram. Det blir som att han stannar bort. Intensiteten på skallen var väl okej. Reträtten var ju sämre. Ja, gå och ta han då. Han blir modig. Det är som när jag jagar Max. Ja, verkligen. Vad kan han? Tror jag blir modigare än modigare. Ja. Men jag vill inte gå fram till en björn. Det här är skitroligt. Jag ser det ut bara. Börjar dans. Ja, han stannar bakbenen ett tag nu. Han gör inte länge nu. Nej. Det är bra träning för honom. Han är ju bara 2 år. Han har inte gått ut. Han tar sig till skiten. Det är Forster då. Det här var roligaste körningen då. Ja, från ingenting och så får han en raket. Ja. Fan, det är väl det här det ska vara. Jo, jag tycker han viftade på sådana här tiden. Nu viftar han som fan. Han var duktig. Nu sitter han i bakarslet snart. Vänta ska vi se. Han biter snart. Kolla. Nej, det är bra han inte går på. Det blir fint att ha med sig ut i Samskogen i år. Lille Cesar. Man aktar sig från ansiktet. Ja, de vet precis vad fram och bak är. Det slår aldrig fel. De vet jävla vad som är fram och bak. Först på nära baken och typ han vänt runt där. Först måste jag här, nu är han där. Ja. Det är duktigt. Ja, förvånad blir jag. Måste jag ju säga. Från minus till plus. Visst är han för nära? Nej, inte riktigt. Vad sa Är du? han för nära? Nej, inte sån där. För de står ju oftast där det är jävligt trångt. Och 3-5 meter, jag menar. Du vet, står de 40 meter därifrån, det är inte så lätt att veta var fan de är heller. Nej. Det är ju beroende på Terräng, ja, talar om ja avstånd. exakt, precis. Är det en grinig jävel det blir långt avstånd. Han har bra skall, Amanda. Ja. Då får du göra en till ljuddämpare nu då. Sätta hund. Jag har en sån här special nu som ska ut och jaga björn. Du kan inte få björn att ställa sig på bakbenen. Vadå? Du kan inte få björn att stå på bakbenen. Det är det som är meningen på nästa generation. Ja. Jag har skinn till 134 kilo samma som ska bli det. Och då blir det ett ljud som jävlar ska nackhåren resa sig på folk runt omkring. Amanda, hon är jätteduktig. Du bygger ett ljud. Jag måste hjälpa honom på traven. Nu tycker jag att du ska ta en inkallning.
Sessan, här! Jag sa inkallning sa jag. Kan det vara? Det är lite speciell den här hunden. Han vet inte. Här! Här! Han ska på honom. Jo, bara släng sig fast. Ja,